Ett bolag som vi tycker är värt att köpa är Betsson, internetspelsbolaget, som är ner kanske 15% här under de senaste veckorna, vilket vi tycker är omotiverat mycket. Det som talar för Betsson är tre faktorer. Dels en stark rapport för fjärde kvartalet där intäkten ökar med 69% och vinsten per aktie hela 115%. Det här lett till höjda estimat under våren, vilket, men det är ännu inte riktigt syns i aktiekurserna, ja, som är ner. Vi... Dessutom är, tycker vi, bolaget i förhållande till alla de här nyheterna är väldigt försiktigt värderat. Ett P-tal på 10,5. Räknar på året, tar man bort kassan så ligger P-talet under 7. Samtidigt som vi tycker att ja, tillväxtutsikterna för branschen som helhet ser alldeles lysande ut. Så vad tror du för utveckling på bolaget på börsen den närmsta tiden? Vi har en riktkurs på 105 kronor, så det är ju en potential på lite drygt 15% som vi tror den kan nå ganska snart.